Ja, välkommen Monica. Varsågoda du. Men du kan få ja, men du vet att men du, skaffa ett USB-minne så kan du få filerna så får du göra vad du vill med dem. Tack så mycket. Jag ska ge dig ett jästicka. Vad är ju framridningen där nu? Jag tror jag går hem med. Jag måste ha laddat lite i alla fall. Jag tror jag gör det. Det är 4 film för Monica och My Wonder. Känner med 6.